Alla har vi varit med om att man inte riktigt vet vad det är för bult man håller i handen, eller mutter för den delen. Då kan en sån här size-it vara perfekt att ha. Här finns det då hål för inch, alltså tum, och hål för millimeter. Provar vi den här till exempel då här. 380 inch tum. Perfekt. Vad är det för gängor då? Då vänder man på den. Finns det olika gängstigningar här? UNC och UNF. Och det är 16 UNC på den här. Och hur lång är den då? Ja, en liten skala här. Kollar man. 1,5 tum. Perfekt. Så finns det millimeter där. Sen kan man trä på lite olika muttrar här och kolla vad det är för storlek. Kanon att ha till hands.